Hej vänner, en ny klassrumslektion här. Jag är med Dusty som håller på att lära sig stormbettets betydning och samtidigt förbättra han inför en potentiell arbete med kor och eventuell tävling om man nu tycker sånt är kul. Det jag kommer att jobba med är, för jag känner lite, han är jätteduktig på många, många områden. Men det är vissa ställen där han missar lite, och det är hans böjningar. Han är lite sån ovillig stel. Så jag kommer att jobba lite på något gymnastisering med honom, samtidigt med att lära honom att förstå stångbettet bättre och få just bäringen men även kurvan. Så det är en speciell stångbett som inte bara är till för bara samlingen så, utan det är även skapat så att man också kan använda det lite mer sidvärtes med böjningar och sånt. Så det är riktigt, riktigt bra bett för den, för just det som vi ska göra här. Så grundläggande, det jag kommer att jobba med, det är att han ska gå i kurva. Ganska mycket kurva, för han är en westernhäst och då jobbar man med mycket kurva. Ju bättre, ju mer flexibel de är böjningsmässigt, ju bättre kommer deras jobb att bli, eller ju lättare kommer det bli för dem att utföra deras arbete. Däremot har man till exempel en dressyrhäst, men då vill man inte ha dem riktigt böjd. För dels man har en dressyrmoment där man kräver att de är så böjd. Så då är det inte så viktigt. Samtidigt med att det som händer, det är att man får inte den där riktigt powerfulla driv bakifrån framåt när de är så böjda. Och det behöver särskilt en häst som honom, som är en cuttinghäst, han behöver inte ha det, utan han ska ha power till att stå på rumpan och hoppa fram och tillbaka och jobba på det viset. Så han ska vara väldigt flexibel och väldigt vig, kan man säga, i sina revben, i ryggen och i halsen och sånt. Så det jag först gör, det är att jag står stilla här och så ber jag honom böja halsen så här. Och som ni kunde se så var han lite på väg att flytta sig. Det ska han inte när det bara är en neutral böjning. Då ska den gärna vara riktigt, riktigt lätt att böja, och det ska inte hända någonting i kroppen annan än revbenen kanske flyttar på sig så att han klarar böjningen. Så då visar han just den sidan var lättare. Nu får vi se om han fortfarande har lite med den här sidan. Nej, det var ingenting. Så det fungerar jättebra. Det har han också lärt sig helt sedan han var helt liten. Så det var inte så överraskande. Utmaningen är när vi då har lite framåt. Så om jag nu går runt här nere någonstans så kan ni se det lite bättre. Så det jag vill, det är att han ska driva framåt med bakbenen. Men han ska vara kurvat. Så kan vi se här då flyttar han framdelen runt samtidigt med han driver. Och det är en jättefin förflyttning. Och då är han inte särskilt böjd. Så det var en jättefin förflyttning. Det jag vill, det är att han ska göra det som man i dressuren kallar en öppna. Fast han ska vara mer böjd än de är. Så jag kommer att be han böja som här. Och så kommer jag be han gå framåt. Kan du se, han är mycket mer böjd, men han ska gå framåt. Så jag ser om jag kan driva han framåt. Där kom det framåt. Och så släpper jag. Bara det lilla där till att börja med. Nu för att han ska få liksom en idé om vad är det vi ska hålla på med. Annars så blir det väldigt snabbt till att när jag böjer han så mycket. Att han bara flyttar rumpan undan. Så just nu gör jag inte mycket med benen annan än jag ber han gå framåt. Så det här, det känns riktigt bra. Snubble. Så det här, det ser riktigt fint ut. Han får gärna gå lite mer framåt, så jag ber han gå lite mer framåt. Där. Den känns bra. Och ändå så, det är väldigt lätt böjning, men han går framåt. Och då kan jag bara sätta vikten på andra sidan. Och så är det framdelen han flyttar. Och så trycker jag lätt med benet här. Men håller exakt samma böjning. Så att han blir mer vik, han använder sin kropp på flera och flera olika sätt. Sen så går vi den andra vägen runt. Så där kan vi testa också en lätt böjning, flytta framdelen. Det går jättefint, går jättelätt. Men det är inte det vi jobbar på nu. Utan vi ska gå framåt.
där, så ska vi be han böja. Det här, det var hans svåra sidan. Så vi får se hur han gör. Så vi böjer han. Så jag kan känna att han jobbar lite emot här i halsen. Så han böjer inte riktigt. Så se där, då flyttar han bakdelen bara. Så vi ska se om vi kan få han lite mer framåt. Där kom den. Och så släpper jag. För att säga, okej, det var den grundläggande idé vi skulle ha. Och han är en introvert häst. Så det betyder att stå stilla är det han helst vill. Äta är det han helst vill. Men också sånt som cirklar, vilket det här ju är, det är en cirkel. Är inte hans mest roliga grej. Så där står han stilla igen, så vi ska se om vi kan få honom mer framåt. Så då kan jag göra det, jag släpper böjningen lite för att få framåt. Sen kan jag trycka lite fram här bakom hans framben. Kan jag trycka lätt för att tala om att det är bättre att gå framåt. Jag har lite mer framåt här. Och för att hjälpa honom att förstå vart det är. Och då började han gå lite mer emot i huvudet. Så jag kan se om jag kan med sätet sakta ner han. Ta lite mer så han är lite mer böjd åt det här hållet. Men ändå går framåt. Och så känner jag efter att han börjar driva. Där kom den. Och så sätter jag mig bara här. Motsatt. Trycker här. Ber han flytta rumpan. Men håller han böjd på samma vis. Så då väntar jag till så att han känns lätt. Och han känns mjuk. Och ger efter. Så jag kan säga tala om för det här benet. Flytta dig. Kan ni se hur svårt han tycker det är? Och det är lite att göra med att hans muskler på ena sidan är tränade mer än de andra. Än på andra sidan. Och det är lite som att vi är höger hand eller vänster hand. Så vår höger hand är vanligtvis starkare än vår vänster. Eller vår höger arm är vanligtvis starkare än vår vänster arm. Eller vår vänster ben är starkare än vår höger ben eller någonting sånt. Det är lite det samma som gäller. Så här då kommer jag jobba lite mer på just den sidan. Så jag kommer be honom framåt. Och så kommer jag att böja han mera här. Och så kommer jag be honom om att trava. Så han verkligen får igång sin framåt. Och tränar den biten. Och så har jag en känsla här i handen. Så jag inte böjer han för mycket till att börja med. Men jag böjer han så pass nu att han kan klara av det. Där kändes det bra. Och jag känner efter att han ger efter här i halsen och böjer sig mera. Fordi då kommer hela revbenen, hela hans kropp komma och följa med. Och då börjar han att driva mer med bakbenen och klara av det. Så där, och så sätter jag mig på utsidan. Och så ska han gärna flytta framdelen där. Där klarade han det jättefint. Supersnyggt. Så för att få mera, gör det helt enkelt lättare för honom. Då ökar jag det till trav. För så kommer han att ha mer framåt automatiskt. Då blir det lättare för honom att driva. Samt flytta sig mera i revbenen för att klara av det. Skritt är vanligtvis det svåraste för hästen att klara. Men det är där vi har lättast för att hinna med och göra sakerna. Så det här är ju, det är precisionsridning och det är gymnastisering. Där kändes det bra. Även om han inte går så mycket framåt och det är inte så mycket hastighet. Där kändes det bra. Det känns väldigt lätt här också. Och så kan jag sätta mig här. Wow, kolla hur han väl kunde flytta sig där. Väldigt, väldigt, väldigt lätt tryck här på utsidan. Så huvudmomenten i detta här är först och främst att jag i triangeln här. Och det kommer jag säga nu varenda gång vi pratar precisionsridning. Fordi det är så oerhört viktigt att vi lär oss att rida i triangeln. I den här biten. Ska vi se om det är någonting här med öronen. Så där. I precisionsridningen att vi faktiskt rider i triangeln och vi gör det som vi vill att hästen ska göra i vår kropp först.
Det är det vi pratar om när vi pratar om naturlig ridning. Så att för att han ska kurva sig riktigt mycket så måste jag ha i min triangel, i min kropp, en kroppsform som gynnar att han böjer sig. Jag ska inte böja mig på det viset som han ska göra, för så ska man inte rida. Men jag ska göra i min kropp så mycket jag kan för att göra det lätt för honom att klara av det. Och det betyder att vi är också lite ojämnsidiga ofta. Vi har längre muskler på ena sidan och mer korta spända muskler på andra sidan och sånt. Så det betyder också att för att vi ska kunna göra riktigt, riktigt bra precisionsridning så måste vi träna på oss själv, bli medvetna om vår kropp, hur den fungerar, vad är våra svagheter och vilka delar fungerar inte lika väl som hos andra. För att vi ska kunna förmedla det budskapet vi vill. Annars så blir det bara mekaniskt. Så som ni kan se, det enda jag använder är att jag använder den ena tygeln. Det är det enda jag använder. Sen så har jag använt den här, eller min hand, till att driva framåt lite. Och så har jag använt vaderna och liksom lite grann hälarna. Det är det enda jag använder. Så det blir inte supermekaniskt. Utan det jag känner efter, det jag rider och försöker göra, det är att han börjar lyssna på detta här som jag gör i kroppen. Så att han börjar tuna in till det. För då kommer det framöver att bli mycket lättare att göra alla de övningarna. Så till exempel har jag en ko som jag jobbar med. Jamen så rider jag framåt här. Och så den här säger okej, nu stoppar vi. Och sen så backar den här. Nu hjälper jag här. Och så går jag över där och flyttar hans framdel. Så där. För att stoppa kon där. Och så kan jag backa igen. Och så kan jag liksom gå den andra vägen. Och har han då lärt sig att följa efter det. Mera än bara att lyssna på ben och tyglar. Så kan vi se här, jag fick jobba mycket för att få honom att göra det. Så har han först lärt sig att lyssna riktigt mycket på detta i precisionsridningen. Då kommer allt annat bli så mycket lättare. Men det kräver att vi människor, vi måste lära oss att tänka lite om från det vi kanske har lärt oss på ridskolan eller hos ridläraren eller någon annanstans. Fordi jeg kender ikke så mange, som lærer ud just det. Utan det man lærer sig vanligvis, det er at holde hesten, bøj der, anvend benen, anvend spørget og sådan. Og då bliver det hele så mekaniskt altid. Og hester er ikke mekaniske djur. De tænker ikke i udrustning. De tænker ikke materialistiske. Så vi tager det en gang til på den her siden. Og så tager vi en gang til på den andre siden, bare for at få et bra avslut, så jag ber honom trava. Där. Så där fick vi traven, så ber jag om böjningen. Lite mer. Lite mer framåt, så där. Eftersom jag pratade säger han, Mikkel, du pratar för mycket. Så jag slutar tänka. Jag kan slappna av, tänkte han. Där var det bra. Lite mer böjning vill jag gärna ha. Så där kan du se, där började han luta sig in i det. Så gav han efter lite i halsen. Där, så testar jag sakta ner. Har det fortfarande. Du har framåt. Där var det fint. Sätt dem på utsidan. Och få dem här. Där. Och det hela handlar om att träna hans bakdel väldigt, väldigt mycket. Träna hans rygg mycket, mycket. Så att han blir stark och kan bära sig och bära mig. Genom de här olika rörelser som han kommer att skulle göra sen. Nu på lördag. Då ska han och jag iväg ut och leka med lite kor också. Så det är då hans andra gången någonsin när han ska ut och leka med kor. Så då vill jag gärna ha han lite mer förberedd. Så nu tar vi den andra sidan. Nu gör vi det lätt. Även om det är hans lätta sida så gör vi det lätt. Så vi ber honom om trav. Först trav. Sen så tar vi böjningen.
kan ni se hur mycket lättare han har för det på den här sidan. Det är väldigt lite jag behöver göra. Sådär. Jag använder stort sett inte mitt ben. Där var det bra, så ser mycket sakta ner till skritt. Men ha kvar den. Ha kvar framåt. Ha kvar böjningen. Där känns det bra, där känns det bra. Så sätter jag den på utsidan. Och där känns det bra. Superfint, superfint. Så det var lite precisionsridning. Och gymnastisering framförallt. Att verkligen börja använda hans sidor mycket mer. Istället för att bara alltid rida framåt runt och följa spåret eller göra saker. Så kan man göra de här mer just gymnastiserande rörelser. Mer träning, alltså fysisk träning för honom. Att bli lätt, att bli böjlig, men även använda rumpan och bakbenen till att driva framåt. För det är där motorn sitter, det är där hans kraft sitter. Och det kommer att göra att alla andra rörelser jag på sikt kommer att be honom att göra. Om det är galopppiruett, om det är piaff, om det är cuttingrörelser eller ett spin eller så. Då är det rumpan som ska vara powerful. Så därför vill jag gärna träna han. Till att kunna vara redo för det fysiskt också. Istället för bara att mentalt lära honom det, så ska han också kunna klara av det fysiskt. Så är det så ni har frågor till det, om det är saker ni undrar som ni har svårt för att se eller förstå. Så ring, skriv till oss. Kom förbi och hälsa om ni vill det. Annars så ses vi på nästa lektion.